Ja, det här linoljevaxet kan man använda på många olika sätt. Det är en blandning av bivax och linolja som är sammankokat på ett sådant sätt att bivaxet ingår i linoljans torkprocess. Och det gör att det här naturella utan färgpigment, det går att smörja på ett trägolv, köksbänkar och liknande. Man smörjer på och sen kommer den heliga kaffepausen så att det har möjlighet att suga ner. Och efter den pausen kommer jag tillbaka och torkar av överskottet med en trasa. Sen är det färdigt att tas i bruk. Det är inga torktider, inga väntetider. Och alla kulörerna är blandningsbara. Alla kulörerna kan också spädas ut med det naturella om man vill ha lite mildare färgeffekt. Och det här smörjer man på alla sugande ytor. Man kan till exempel använda linoljevaxet infärgat till en ekimitation på det här viset. Jag fångar an på en svamp och gnider ut. Ett jämnt lager så. Det kommer att suga lite olika, men jag ger det nu 15 minuter att sjunka in. Och därefter kommer jag med en mjuk trasa och torkar av. Och då är det så vist ordnat av naturen att träet tar precis så mycket som det skall och som det kan. Resten torkar jag av. Och jag ska torka av så omsorgsfullt att man ska kunna gå på sock över ett nyvaxat golv utan att det blir några fotavtryck. Då har jag lyckats. Eller att man ska kunna känna så här utan att bli brun om fingrarna. De här kulörerna kan man sedan blanda på olika vis. Sista ordet är inte sagt med detta. Det går att skapa andra kulörer också. Men det här sortimentet är vad som finns lagerhållet. Och det täcker väldigt mycket. Men lämna fältet fritt för var och en att skapa sina alldeles egna kulörer. Här är då en provkarta på de linoljevaxkulörerna som lagerhålls. Plus några blandningar. Och en blandning som kom till som en imitation av ett gammalt skurgolv från 1700-talet. Det är just den här som vi kallar för mullvadsgrå. Men den svarta och mahogny och eken och det grå och det röda måste ju ses i kombination med träets egen färg. Så man kan inte bara gå på en färgkarta. Man måste göra prov själv på mitt eget golv. Ett väldigt ljust vitt grangolv blir en annan ton än om jag lägger samma vax på ett mörkt furugolv. Gör alltid prov. Jag blandar i en portion naturellt och tar en liten del brunt. Om jag nu tycker att det här blir lite för kraftfullt. Och det gav genast en annan effekt. Det finns ett stadie
där man ska vara lite försiktig med linoljevaxet. Även om man kan gå på det när det är nylagt och så vidare. Så ska ni tänka på att om man spiller vatten och låter det ligga kvar och självtorka, då blir det en liten ljusgrå fläck. Och det är inte så farligt, för det vaxar man om igen. Men det här fenomenet försvinner efter ungefär 1 veckas tid. Och det är bara den första härdningen. Det är inte så att man inte kan använda köksbänken eller golvet, utan det är bara om man spiller vatten och låter det ligga kvar och inte torkar upp.